ni mig i Malmö? Hallå, det måste vara någonstans på linjen. Hallå, ja. Det är Kajsa, nu hör jag det. Jo, jag tycker den här flickan på 5:an, hon är så rar. Jag röstar på henne, det gör jag. Tack, Malmö. Ja, från Skåne vidare till Norrland. Hallå, Luleå. Ja, hallå, det här var Luleå. Nej, men är det med Gosse? Eller förlåt, nej men hallå, är det Kajsa? Jag tycker vi röstar på Sigblad, det är redigt upp i topp med det. Tack, Luleå. Ja, och så vidare till Bohuslän. Hallå, Göteborg, hör ni mig? Jo, hallå du, Stockholm. Detta är Göteborg. Hur är det, Karin? Ja, nu heter jag ju Kajsa förstås. Ja, det är inte så lätt att hålla reda på alla hallåerna som springer där uppe. Jo, vi har satsat här vid en allt på nummer 2. Jaha, nummer 2. Men vänta lite, Kajsa. Ja, vi kan förstås inte veta hur länge som helst här. Alltså för att det är ju faktiskt en rättsändning här i TV. Ja, hej och hopp. Men att vad röstar ni nu på då till slut? Jo, vi tar femman tar vi. Flatan där. Jaha. Ja, just det. Tack ska ni ha för den 5:an. Ja, och så vidare till Stockholm. Tack, Stockholm. Och nu, kvällens chock. För vi skall kora vinnaren i 1961 års schlageruttagning. Vem får åka till Hilversum? Jo, årets vinnare är Nils Båger, Sivan Bra. Melodin, sluta spela. Och här kommer Sivan. Jag bara ber dig, låt bli inte mera. Bara ber dig, låt bli inte mera.